Emmaboda var ett litet samhälle 9 mil norr om Växjö. Inga bilar var ute en sådan natt. Större delen av vår resa gick åt att räkna ut en och annan flyktväg. Staden vi snabbt anlände till var liten med få hus uppradade på en och samma gata. Bilen smog sig sakta mot ett enkelt centrum och jag såg en guldsmedsaffär lysa. Skyltfönstret var säkrat med små glansiga galler innanför. Det var vad flesta affärsinnehavarna gjorde för att skydda sig mot allt oönskat folk. Redan när vi lämnade Växjö förhandlade vi om vem som ska göra vad. Min uppgift var att köra, medan Kitto och Robert bak hade svårt för att bestämma sig. Nu när bilen stannat och vi stod utanför guldsmedsaffären höll jag igång bilens motor. Kitto öppnade bildörren och rusade vilset ut. Även Robert bak var redan ute och sprang efter honom. Min kropp stelnade och jag kände att luften i hela mig tog slut. Bara en stund efter hörde jag en kraftig smäll och glassplitter flög omkring. Allt gick oerhört snabbt. Kitto såg jag klättra över gallret och kort efter försvann han helt. När jag satt i bilen tyst med motorn som vrålade upptäckte jag en bil komma bakom mig. Ju längre jag stod och väntade kom bilen allt närmare. Genom min neddragna sidoruta vänster om mig skrek jag åt vännerna att avbryta allt. När ingen av dem hörde mig skrika greps jag av panik. De verkade ha haft fullt upp med att komma åt smyckena så att ingen av dem reagerade. I backspegeln såg jag bilen bak närma sig. När den nästan var helt i baken på mig kom kompisarna springande och jag lyckades köra ifrån platsen. Det spann bra i däcken och vår bil lämnade ett svart moln bakom sig. Foten satt fastklistrad på gaspedalen och ju mer jag tryckte ner den försvann bilen snabbare. Till sist skakade hela bilen så att jag genast tänkte på den trasan som jag bara minuterna före satt på nummerplåten. Jag oroade mig för att den trillat av. Även Pontiac jag körde var iögonfallande och synlig redan. Då fanns det inte många sådana bilar som rullade på Sveriges gator. Bara minuterna efter tvingades jag att bromsa in. Bilen stannade vid ett vägskäl och jag körde vänsterut. Tystnaden lade sig då alla tänkte på vad mer som skulle hända. För min del tänkte jag på all den långa väg som återstod för mig att köra hem. När vi lämnade Emmaboda och vår bil närmade sig Växjö såg jag en stillastående bil parkerad i mörkret. Jag insåg snabbt att en polisbil stod och väntade. Ju närmare platsen jag kom lättade jag på gaspedalen. Jag saktade medvetet ner för att inte väcka allt för mycket uppmärksamhet. Kort efter att jag passerade bilen och platsen tryckte jag gaspedalen i botten så att vår bil försvann. Det skakade och skramlade som att bilens ljuddämpare höll på att trilla av. Jag översteg den tillåtna hastigheten med det dubbla. Det enda jag tänkte på i det ögonblicket var: inga poliser ska få ta mig. Jag tänkte på kvinnan som väntade när jag kom hem. Hemmet jag haft låg centralt så jag slapp köra långt. Resan som delvis var spännande blev min stora mardröm. Innan jag svängde in i mitt kvarter och vår bil stannade släppte jag av Robert som satt bak. Kitto och jag fortsatte att åka. Båda var nyfikna på vad för byte vi kom åt. Allra först tvingades vi att gömma oss. Det dröjde inte länge förrän jag stod utanför mitt hem. Parkeringen som jag vanligen stod på var ledig så jag smög mig sakta in. Helt uppmärksammad på kvarteret runt omkring lämnade jag bilen och Kitto kom sakta gåendes bakom mig. När vi smog oss runt och in i huset 3 trappor upp steg oron för vad mer som skulle hända. Jag tänkte, poliserna letar efter oss. Tankarna tvingade mig att lämna huset och fly på nytt. Bara minuterna efter stod Kitto och jag ute på parkeringen vid bilen. Det rådde tystnad runt om och inga människor vaknade. Oron inom mig steg och jag hade svårt att få ut bilen ur parkeringen. När jag rättade till backspegeln upptäckte jag en bil tända sina billjus bakom mig. Ju längre jag körde desto närmare kom bilen bakom mig. Sträckan mellan våra båda bilar halverades och jag tvingades att fly. Trots de obehagen kom jag ändå ut från kvarteret. Svårast var att fortsätta hålla nerverna i styr.
När jag nästan var framme vid korsningen kom en polisbil rätt emot mig och jag klämdes mellan de båda bilarna. Bilen som överraskande kom emot mig tillät mig inte att reagera. Till sist infann jag mig i verkligheten och insåg att jag inte kunde fly längre. Det enda jag numera såg och hörde var människorna skrika. En polisman i uniform sprang mot min dörr. Fler poliser kom och samlades runt mig och vad jag nu såg var skarpt laddade vapen som var riktade mot mig. Ut ur bilen, din fräcka jävel, skrek en av poliserna klädd i uniform. Någon öppnade min dörr och slet tag i mig med all kraft. Min nacke trycktes ner med ett våldsamt tag. Polismannen som oförväntat kom och överföll mig kände jag skaka. Till sist drogs jag ut ur bilen. Platsen stormades av människor och flera poliser kom. En av polismännen tog tag i mina armar som han lade på min rygg. Slutligen slängdes jag på magen ovanpå bilens motorhuvud. Enda jag hörde var poliser prata högt i kommunikationsradion. Till sist vaknade människorna i kvarteret. Kitto körde dem iväg och kort efter var även jag inlåst i en cell. Alla häktades. Kitto angav råbet och vi alla dömdes. Nu dömdes jag till 6 månaders fängelse för så kallad grov stöld. Det blev åter dags att besöka samma plats och få sig ett nytt hem. Kvinnan jag levde ihop med och jag förälskat mig i fanns i mina tankar. När jag ensam och inlåst satt på min säng i min cell tänkte jag på henne. Jag tänkte, vad gör hon där hemma? Jag var orolig och rädd för att hon skulle komma att lämna mig. På dagarna skrev jag brev till henne men svaren kom aldrig. Text jag skrev med de få enkla ord jag lyckades att få ihop suddades bort i alla mina blöta tårar som okontrollerat föll ner. Nu skrev jag saker som jag vanligen inte vågade uttrycka. I de brev jag skrev och det jag enkelt formulerade upprepade jag att jag inte ville annat än att fortsätta leva ett liv med henne. Ofta var jag så borta och ledsen att jag endast ville dö. Tankarna som allt oftare kom förde mig tillbaka till barndomen, men även kring det jag redan varit med om. Janet svarade aldrig och då steg mer oro i hela mig. Större delen av tiden satt jag på min säng utlämnad till nya tankar som kom. Vid ett av tillfällena tänkte jag: vad har jag gjort för att förtjäna allt elände som ständigt kom? Dagligen stormades jag av mer och mer onda tankar som inte lät mig sova. Kroppen pulserade i hela mig redan på morgonen. När mitt psyke avtog helt och smärtan blev för stor ville jag inget annat än att sprängas i bitar. Även skammen kom för att jag aldrig lyckades få mig ett liv, oavsett vad jag gjorde. För det mesta satt jag på min säng, ensam och jag grät. Nu kunde jag äntligen ostörd av andra ta fram känslorna att ingen såg mig. En morgon öppnades min cellder och en häktesvakt stod utanför. Han höll ett brev i handen som han snabbt räckte fram till mig. Jag var oförberedd och helt tömd på all optimism att någon överhuvudtaget tänkte på mig. Brevet han gav mig hade Janet skrivit och jag tänkte, nu har hon lämnat mig. Åklagaren lättade på restriktionerna och lät henne skriva till mig. Bara dagar efter fick jag ta emot all min post. Att vara inlåst i ett litet rum en längre tid och större delen av dagen var påfrestande. Man visste aldrig ifall någon kom och öppnade cellen. Det var polisernas taktiska sätt att knäcka alla. Ibland önskade jag mig att någon kom, så att jag fick känna att någon brydde sig om mig. Människor jag haft runt mig och de som dagligen tog hand om mig såg alla inlåsta vara skurkar, banditer och bedragare. Jag ville aldrig se mig själv vara en av dem. Jag var bara ung, naiv och utan att ha fått mig fostran så att jag kunde rätta till livet. Bland alla som jobbade på häktet fanns även de som var extra elaka. En lucka placerad på min cellder öppnades 3 gånger om dagen. De gånger någon kom och luckan öppnade sig hyvlades hastigt en tallrik med mat in och luckan stängdes snabbt igen. Maten jag fick var färdiglagad, upptinad och buren magert fram på en enkel papperstallrik. Det hände att någon i personalen kom en extra gång och min lucka öppnade sig. Skrammel skrämde mig och någon stod utanför. Det jag denna gång såg var en människas ansikte titta in. En äldre kvinna blängde rätt mot mig.
Till sist infann jag mig i det nya livet och jag tänkte: de sköter enbart sitt jobb. Ibland gick det dagar då ingen kom och öppnade min cell. Ifall någon kom var det en polisman som glömde fråga något kring själva utredningen. När utredningen blev klar kom polismannen aldrig mer tillbaka. Just då önskade jag mig att jag haft mer att tillägga så att jag fick träffa någon. Större delen av tiden satt jag på min säng inlåst i min cell. Bortom min efterlängtade frihet och helt berövad kontakt med omvärlden väntade jag på rättegången. När rättegången kom och allt blev avklarat tilläts jag att få besök från utomstående. Vid ett av tillfällena kom Janet och besökte mig. Ett rum hade man redan förberett åt oss och vi satt helt övervakade av en polisman. Han satt helt tyst bredvid oss och bara lyssnade. Vissa dagar var extra jobbiga att vara ensam i sin cell. När allt blev för jobbigt och livet fortsatte att plåga mig ringde jag på en klocka placerad precis innanför min dörr. Jag kallade på någon i personalen och frågade hur flickvännens tillvaro var hemma. Vid ett av tillfällena undrade jag ifall hon klarade sig ekonomiskt. Efter ett par månader kom rättegången. Helt överraskat träffades vi alla. Alla dömdes på samma gång. Jag tog på mig min del av ansvaret och den skuld för det brott vi begått. Alla var lika delaktiga och skyldiga i det brottet. Bevisen mot oss var så övertygande att ingen av oss hade något att invända mot allt som åklagaren lagt fram. När Växjö tingsrätt avkunnade domen mot mig fortsatte jag att vara inlåst i häktet. Det dröjde inte länge innan jag placerades på ett fängelse och påbörjade mitt straff. Kitto, jag haft på min utflykt i Dalarna, skulle sitta lika länge. Robert fick något längre straff. Han hade begått en del andra brott tidigare så han fick avtjäna 8 månader istället. Bara dagar efter att domen föll kom transportbilen och hämtade mig. Solen lyste och jag kördes till Växjöanstalten. I och med att jag placerades på ett fängelse blev det lättare att hålla kontakt med Janet. Jag ringde henne ofta och undrade hur livet var hemma. Vid ett av tillfällena bad jag henne att fortsätta amortera på bilen. Bilen som numera nästan var fullbetald ville jag gärna behålla. Janets ekonomin krånglade och ägaren kom och hämtade bilen. Månaderna i fängelset var långa då jag längtade efter att få träffa Janet. När 4 månader av mitt straff gått kom min väntade frihet. Att komma hem och på nytt få sova i sin egen säng var en av mina efterlängtade drömmar. Janets mage växte sig större och den fortsatte att växa. Nu väntade vi på vårt första barn och att komma ut i det fria underlättade livet hemma. Jag kunde på nytt hjälpa Janet med de enkla och vanliga hemsysslorna. Ekonomin fortsatte att trycka på och vikariatet som Janet haft på restaurangen blev vår enda inkomstkälla. Under tiden jag satt i fängelse lyckades jag inte ordna något jobb. Just då kändes det som att livet vi gick igenom var på väg att kollapsa helt. På dagarna gick jag deprimerad runt och jag letade jobb. En sömnlös natt när vi båda höll oss vakna ville Janet prata med mig. Det hon tog upp och det vi pratade om var plågorna vi dagligen mötte. Denna kväll berättade jag att jag inte mer orkade leva det liv vi gick igenom. Nu var jag beredd att ge upp helt. Jag ville inget annat än att åka tillbaka till det land som jag utvandrat ifrån. Till sist sade jag till henne: Janet, jag åker hem. När jag sårad, sorgsen och vänd mot henne talade såg jag hennes skarpa blick se på mig. Blicken hon gav mig var full av vrede, men kort efter sade hon: jag följer med dig, vart du än går. Lämna mig inte, snälla. Tiden efter jag utvandrade lyckades jag inom mig skapa ett slags psykologiskt försvar. Nu såg jag bara vackra bilder kring det hem jag lämnat i Zagreb. Jag tänkte på huset som pappa ägde och att det fanns någonstans långt borta. Även pappa tänkte jag på. Jag tänkte att jag aldrig mer skulle behöva vara rädd. Inga poliser ska mer knacka på min dörr, tänkte jag. Till sist tänkte jag på alla saker farmor ägde i vårt enkla hem. Nu skulle enbart jag själv ta hand om allt. När jag pratade klart och uttryckte mina känslor kom vi gemensamt överens och fattade ett beslut.
Det var en lång och märklig natt då 2 sorgsna människor oplanerat bestämt sig för att fly långt bort och tillsammans till något ovisst och okänt. Dagen därpå när vi vaknat ringde jag till Vasa. Jag ringde henne avsiktligen och enbart för att övertala henne till att köpa hela vårt hem. Nu fick hon ett så strålande erbjudande att hon slapp fundera länge. Det enda vi nu behövde var 2 flygbiljetter för att åka till Zagreb. Redan dagen därpå kom Vasa och stod utanför vårt hem. Hon kom snabbt och tog med pengarna för sakerna vi ägde. När affären var uppklarad och alla var nöjda lovade hon mig att komma och utrymma allt. Vårt enkla hem som vi en gång lyckades att få ihop var plötsligt borta, men även minnena vi samlade på. Allt ingick i köpeavtalet. Samma dag packade vi våra saker. Bara ett par timmar senare stod vi på järnvägsperrongen på Växjös tågstation. Det vi nu ägde och tog med oss var 2 halvfulla resväskor. Även vårt barn följde med oss, men det barnet låg i Janets mage. Det dröjde inte länge förrän vårt tåg kom och tågets lampa lyste. Den lyste långt innan och tåget sakta smög sig in mot perrongen. Bromsarna gnisslade innan det stannade helt. När jag såg tågvagnarna som stod stilla framför mig skrek jag av lycka. Titta Janet, tåget! Glädje kom och den sköljde över hela mig. Även stressen när vi i högtalarna hörde en röst som uppmanade resenärerna att skynda sig för att komma ombord. Till sist hittade vi vår vagn och platserna där vi skulle sitta. Bara ett par timmar efter anlände tåget in på Malmös centralstation. Mörkret lade sig helt och storstadslivet var igång. Allra först tvingades vi boka ett hotell. Jugoslaviska konsulatet var stängt, men dagen därpå skulle vi besöka det. För att fortsätta med vår resa tvingades vi ordna med våra visum. Nu när tåget anlänt iakttog jag ett hotell som lyste mitt emot och kort efter stod vi utanför. 2 unga och glada människor stod utanför ett hotell. Redan då jag såg hotellet tänkte jag, den verkar passa oss och är helt lämpad att boka in oss på. Helt överraskande minns jag dagen då jag besökte konsulatet och att den låg bara en bit bakom hörnet. Det dröjde inte länge förrän vi fick oss ett rum. Släpandes på våra väskor kom vi 2 trappor upp. Kort efter att jag låst upp ytterdörren stod vi båda inför en vackert upplyst hall. Båda var slitna och det lilla bohaget vi släpade på slängde jag på vår säng. Min nyfikenhet gav mig ingen ro så att jag gick runt och såg mig omkring. Mycket kändes konstigt, även att vi plötsligt bodde i lyx. Janet följde mig steg för steg och hållandes i min hand. Bara kort efter satt vi på sängen och lutade oss mot varandra. Tiden gick fort då vi inte haft något mer att passa. Båda var glada över att allt ordnat sig. Till sist satt vi bara tysta medan staden ljusnade. När jag satt på sängen med tystnaden runt omkring fångades jag av en del konstiga tankar. En del märkliga drömmar kom. Ju längre jag satt på sängen avspeglade sig delar av min barndom som att allt var levande i nuet. Mina drömmar och tankar som överraskade mig och plötsligt bara kom var bara en mängd tråkigheter med otäcka scener som pågick i farmors hem. Ju längre tid jag satt på sängen såg jag att allt var som tidigare. Barndomshemmet jag växte upp i var nu lika slitet och fattigt som dagen då jag utvandrade och lämnade Zagreb. I mina underliga drömmar insåg jag snabbt att inget var annorlunda än dagen jag utvandrade. Till sist insåg jag att allt gammalt som återspeglade endast var saker jag förträngt. Jag fick för mig att okända människor bodde i vårt gamla hus. Janet fortsatte att sitta tyst, luta sig helt mot mig. Med sin trötta blick försökte hon förstå vad som utspelade sig i mitt huvud. Sorgen som överrumplade mig så att inget gick att dölja längre. När Janet såg mig sitta ledsen frågade hon: "Vad tänker du på Selko?" Själen lugnade sig inom mig så att orden kom fram. Till sist sade jag: "Janet, vi har ingenstans att åka." Då sjönk hennes huvud ner ännu mer och kort efter tittade hon upp och stirrade surt mot mig. När vi lämnade Växjö centralstation var min optimism för stor för att kunna tänka förnuftigt. Besvikelsen över det livet jag skaffat mig i Sverige var så stor att den överskuggade allt det negativa i Zagreb.
Som barn tvingades jag att fly för att komma ifrån allt det onda. Nu när vi satt på sängen helt bestämda för att fly, infann jag mig i verkligheten och tänkte, vi har ingen plats att fly till. När jag satt på sängen tänkte jag även på pappa. Jag tänkte att han var kvar på det psykiatriska sjukhus där mamma och jag vinkade av honom en gång. Under de år som gick glömde jag helt bort att någon berättade att i pappas hus bodde människor på flykt. Konstigt nog kände jag ingen skuld över allt i vår märkliga flykt. Ånger kom att jag inte stannat kvar i Zagreb. Stundvis tänkte jag på pappa och kände viss skuld över att jag inte tagit hand om honom. Nu när allt återspeglade sig i en verklighetsbild var jag inte beredd att utsätta även Janet för de obehagen. Jag ville inte ge även henne det liv i fattigdom som tvingade mig att fly och lämna mina rötter. Efter att jag fick överstökat en del av det jag kände bestämde vi oss för att packa allt och återvända till samma hem. Nu tvingades vi vända tillbaka till 3 tomma rum som jag endast förväntade mig var lämnade i skräp och sorg. Trots att vi inte längre haft något hem var vi ändå tvungna att återvända. Bara kort efter att vi fick oss lite sömn packade vi våra grejer. Nu var vi på nytt på väg tillbaka till platsen och staden vi lämnat. Bara ett par timmar efter anlände tåget till Växjö centralstation. Det jag allra först nödgades göra var att ringa Vasa. Helt oplanerat med viss optimism försökte jag övertala henne att köpa något av det vi sålt. Ganska snart insåg jag att inget var möjligt längre. För oss återstod att kämpa, fast denna gång hårdare. 2 sorgsna människor tvingades att allra först få ihop ett nytt hem. När kvällen kom besökte jag vår källare i jakt att få tag på något som vi kunde ligga på. Ganska snart upptäckte jag att källardyren var olåst och att allt vi lämnat var borta. Det enda jag hittade var en sliten sängmadrass. Till sist insåg jag att vi inte haft något annat val än att släpa upp madrassen för att ha något som vi kunde ligga på. Den första natten i vårt övergivna hem var helt täckt av sorg. 2 olyckliga människor låg på en madrass ställd i ett hörn i ett av våra 3 tomma rum. Just då saknade vi allt. Det vi allra först tänkte på var alla minnesaker, det som ofta påminner människor om livet. När vi sålt vårt hem försvann våra foton, men även Janets egna barndomsbilder som hon sparat på. Bara dagar efter att vi återvänt hem luskade Janets mamma fram saker kring vår märkliga flykt. Det hon allra mest retade sig på var att Vasa var den som just köpt vårt hem. Nu blev hon ännu mer ilsken så att vi i vårt fortsatta liv tvingades att uppleva mera hat mot oss båda. Även fattigdomen vi redan upplevde blev större. Innan vi åkte planerade vi för att gifta oss och även det skapade nya problem. För varje ny dag som kom blev Janet rundare om magen. Jobbet hon haft i disken på restaurangen lyckades hon att behålla. Graviditeten besvärade henne så hon stannade hemma ibland. Bröllopsdagen med visst datum var noga planerad och tiden närmade sig. Oro steg och flera problem uppstod. Svårast var att i förväg räkna ut vad för gäster som skulle komma så att vi därefter kunde bereda plats åt alla. Moster Vasa vägrade att gå oss till mötes de gånger vi frågade henne kring något. Till sist fann vi ingen annan utväg än att gå och förnedra oss hos Janets mamma. Efter mycket tjat och en del kompromisser lyckades vi övertala henne att bistå oss med sitt hem. Hon var den enda möjliga som vi kunde fråga att få ha vårt bröllop hos. Det vi just tänkte på var att huset hon ägde var bra lämpad med stort utrymme ifall många kom. Dagligen tvingades vi att planera och ta upp saker med Janets mamma. För var gång Janet berättade något kring vårt bröllop ilsknade mamman till. Hennes redan dåliga humör blev värre med mer utbrott så att hon stundvis vägrade helt att tillåta bröllopsfesten att vara hos henne. Det hon retade sig på var att Vasa inte ställde upp. Till sist förstod jag att det mamman allra mest bekymrade sig för egentligen var kostnaderna kring allt. Efter mycket tjat och en del kompromisser lyckades vi att lugna henne. Till sist och helt bestämd påtalade mamman att bröllopsnatten och kostnaderna runt vårt bröllop skulle vi själva bekosta. Det dröjde inte länge förrän Janet ordnade bröllopsmaten på sitt jobb. Ägaren till restaurangen tillät henne att betala i omgångar från de löner som kom. Till sist blev allt ordnat och vårt efterlängtade bröllop var på gång.
Även prästen var bokad och kyrkoplatsen ordnad. Vad mer som återstod var bara dagar kvar till att bröllopsceremonin skulle hållas i vår domkyrka. Dagen före bröllopet hände det något märkligt. Jag besökte staden för att ordna med brudbukett, men även för att klippa mig. Jag vaknade tidigt och helt tankfull kring morgondagen så att jag inte tänkte på att affärerna öppnade senare. Då gick jag och besökte konditori där Jannet och jag träffats för första gången. Redan när jag kom in, före jag hann sätta mig, dök en av mina tidigare vänner upp. Stefan gick runt staden, helt mållöst och förtvivlad för att försöka få tag på någon som ville köpa cigaretter. Då erbjöd han även mig att köpa några och jag bara tittade på honom. Redan när jag såg Stefan fick jag mig en uppfattning om att han var pank och då tänkte jag, okej, det kan inte vara fel att jag köper ett par limpor till bröllopsfesten imorgon. Stefan som dykt upp från ingenstans stod framför mig. Det var ingen av mina vänner som jag påträffade ofta. Nu när jag mötte honom verkade han vara sansad och såg pålitlig ut. Då tänkte jag, okej, ett par cigarettlimpor, vad gör det? Det kan jag alltid ha till mina bröllopsgäster. Ganska snart visade det sig att Stefan jag mött var i sällskap med en man till. En för mig okänd människa stod och väntade på honom i ett rum när man kom in. Då föreslog Stefan att vi gick till bilen för att hämta cigaretterna. Bara minuterna efter stod vi vid bilen, men några cigaretter verkade inte finnas. Helt snopen stod jag och bara tittade på honom. Då sade han, sätt dig bak, vi hämtar den. Även den tredje mannen satte sig bak och bilen körde iväg. Det dröjde inte länge förrän vår bil svängde ut från staden. I det ögonblicket undrade jag vart vi var på väg. Ju längre bort vi kom steg oro inom mig så att jag endast ville hoppa av. Plötsligt kom bilen in på en landsväg med en del skog runt omkring. Kort efter stannade bilen och allt var tyst. Stefan jag mötte allra först hade redan gått ut så att jag till sist blev ensam sittande i bilen. När jag tittade efter de båda var de helt borta. Under tiden jag satt i bilen med skogen runt omkring dök en okänd man upp. Han var enkelt klädd och dök upp från ingenstans. Han lutade sitt huvud mot bilens tak och frågade: vad väntar du på? När jag såg en främmande människa stå utanför med en konstig blick stelnade hela jag till. Jag fick inte fram ett ord. När jag rädd lyfte upp huvudet och tittade mot honom frågade han på nytt: vad väntar du på? Mannen som överraskandes kom fortsatte envist att stå utanför. Oavbrutet stirrade han mot mig. Blicken han gav mig och kroppshållningen han visade gav mig genast en tanke. Detta är en polis. När jag satt tyst och inte svarade på hans tilltal slet han ut en polisbricka ur sin innerficka och visade den för mig. Därefter skrek han: kom ut, du får följa med mig. Mannen som mötte mig utanför knuffade mig lätt i ryggen så att jag snabbt föll framåt. Redan när vi lämnade platsen upptäckte jag en främmande bil som stod ställd under ett träd. Våren med allt som blomstrade omkring skymde bilen så pass mycket att ingen skulle upptäcka den. Polisernas välgenomtänkta plan tillät inga tjuvar att komma undan. När vi stod vid bilen öppnade han bakdörren åt mig och jag uppmanades att sätta mig bak. Redan när jag satte mig i bilen såg jag Stefan sitta i den. Han var den poliserna fångat in först. Det dröjde inte länge förrän även den andra vännen kom. Även han eskorterades av en polisman. Bilen fylldes helt och alla satt tysta i den. Poliserna väntade ifall några fler tjuvar skulle dyka upp. När ingen mer av oss kom åkte bilen iväg. Nu omhändertogs jag på nytt och helt oplanerat hamnade i trubbel. Mycket av det som hänt mig kände jag till från livet jag levt tidigare. Polisstationen var sig lik förr. I korridoren jag fördes igenom hörde jag Stefans röst. Den andra mannen hörde jag inte. En del poliser kom förbi. När de passerade mig vände de sig om för att få se på Rengel. När celldörren stängts och dörren låsts hörde jag endast röster av ilskna poliser tala utanför. Det dröjde inte länge förrän polisförhöret var igång.
Kort efter förstod jag att Stefan anklagade mig för att vara köpare till allt. Under förhöret och det som lades mig till last fick mig att snabbt inse att jag låg risigt till. Arga förhörsledaren försökte gång på gång få mig att erkänna. När jag besviken och tyst satt på en stol framför honom låstes jag helt i mina tankar av all min oro. Jag oroade mig för morgondagen och tvivlade på att bli gift dagen därpå. Ju längre jag förhördes blev det allt svårare att förklara hur det faktiskt låg till. Till sist fick jag inte fram ett ord. Även förhörsledaren tystnade så att jag tvingades säga till honom: Men snälla konstapeln, det var endast ett par limpor cigaretter jag skulle köpa, för imorgon är min bröllopsdag. Polismannen som satt mitt emot mig gungade i stolen. Blicken tog han inte ifrån mig. När jag nämnde morgondagen och mitt bröllop flinade han till. Vad jag än upprepade och oavsett vad jag sade satt han bara tyst och tittade på mig. Hoppet om att han skulle släppa mig försvann och jag tvingades berätta vad det var för pengar han hittat i mina fickor. Det dröjde inte länge förrän förhörsledaren ringde till någon. Sorgen tog ifrån mig bröllopsglädjen så att jag bara ville gråta. Trots att jag var ledsen och besviken fortsatte jag att strida mot alla förhörsledarens onda tankar, som endast var fokuserade på att få mig att erkänna brott. När polismannen som satt mitt emot mig talade i telefon försökte jag lista ut vem han ringt. Till sist hörde jag Janets röst i andra ändan av luren. Då frågade han: Ska ni ha bröllopsdag imorgon? Förresten, vet du vad är det för pengar han har med sig? Det jag hörde gav mig på nytt en smula hopp. Ganska snart avslutade han samtalet och lade på luren. Mig förde han bort till en cell. Det dröjde inte länge förrän personalen kom och jag uppmanades att göra mig redo för att gå hem. Dagen därpå kom mitt efterlängtade bröllop. Människorna stod samlade utanför vårt hem. En del tog genast plats i bilarna och åkte iväg. Även Janet och jag åkte. Det dröjde inte länge förrän vår bil var framme. När den stannade såg jag 2 marschaller Lisa, en på vardera sida om porten. Dörren var redan öppen och människorna strömmade in. Dem jag såg var Janets släkt och vänner. På väg gåendes mot ingången mötte vi mitt bröllopsvittne Mario. Han var något äldre än jag och invandrat från Jugoslavien, en halvö i Strien och nära Italien. Mario levde enkelt och jag valde honom för att han var skötsam, men även för att han stöttade mig igenom livet. Även prästen var på plats, en äldre man med långt grått hår, känd för att vara en människa som hjälpte andra. Kyrksalen fylldes snabbt upp och jag tittade mig runt omkring. Jag tittade ifall Vasa var där, men henne såg jag inte. Till sist infann jag mig i mitt människoöde och insåg att jag kom att vara själv. Nu när alla var samlade och satt i kyrkbänkar strålade karisma ut från alla. Det var en vacker upplevelse att se människorna vara glada. Ganska snart kom bröllopsceremonin igång. Orgelmusik hörde jag spela och bröllopsgästerna reste sig upp. Jag tittade mot besökarna och såg många av Janets släkt och vänner och undrade: var kom alla dessa människor ifrån? Det var ingen lång ceremoni och ganska snart var allt över. De flesta av besökarna vände och gick ut mot utgången. Även Janet och jag lämnade kyrksalen. Redan efter att vi kom ut mötte vi människor som stod samlade och alla ville se och träffa brudparet. Några kastade ris över oss och jag undrade vad allt sådant innebar. När jag vände blicken såg jag Janets mamma komma ut mot oss. Hon trängde sig bland människorna för att allra först tala med Janet och mig. Det dröjde inte länge förrän bilarna fylldes och alla åkte iväg. Även Janet och jag åkte. Under resans gång satt jag intryckt i baksätet mellan Janet och mitt bröllopsvittne. När bilen körde från platsen hördes ett märkligt skrammel bakom den. Då föll alla i skratt. Även mitt bröllopsvittne skrattade och jag undrade vad som kunde ha hänt. Skramlet fortsatte komma allt mer och ganska snart förstod jag att en del tomma burkar hängde bakom bilen som en del av vår ceremoni. Bara kort efter var bilen framme och den stannade utanför Janets barndomshem. Svärmor var redan hemma. Även nu kom hon skyndsamt fram och sade: tur att du inte köpte skorna på rea, och hon flinade.
Helt snopen stod jag och tittade på henne och till sist förstod jag vad hon menade. När jag köpte mina nya skor, de jag endast en gång skulle använda, glömde jag att ta bort den vita prislappen som affärerna vanligen klistrar under. Inne i kyrkan böjde jag knäna. Då passade Janets mamma på och hittade den vita prislappen som stack ut. Resan till festplatsen var underhållande då alla skrattade i bilen. Huset Janets mamma ägde låg bara 2 mil utanför. Redan före vår bil anlände såg jag huset vara helt pyntad med björkar så att det inte gick att se in. Ganska snart förstod jag att allt dekorerade man avsiktligen och medvetet för att inga grannar skulle ha möjlighet att se in. Av det Janet senare under kvällen berättade förstod jag att vår bröllopsfest var tabubelagd och inga grannar fick veta vem Janet gifte sig med. Även inne i huset var allt ordnat. Huset fylldes snabbt med människor som jag för första gången träffade. Janets pappa var en av dem och honom hade jag endast hört talas om. Någon uppmanade mig att vara försiktig och berättade att han inte tyckte om utlänningar. Nu undrade jag hur han kom att se på vårt bröllop och vad för bemötande jag skulle komma att få. Det dröjde inte länge förrän festen var igång. Det var gott om sprit och alla drack. Det var en vacker upplevelse att se människorna vara glada. Även Janets pappa drack och blev så packad att han helt glömde bort att jag inte var svensk. En del bröllopsgäster underhöll sig själva. En och annan av dem såg jag sitta avskilt och småprata med varandra. Bara kort efter fick vi våra bröllopspresenter och även Janets mamma köpte en till oss. Det hon köpte var ett täcke, något ingen av oss ansåg var viktigast just då. I stort sågs allt vara i sin ordning. Nu var vi både lyckliga och gifta. Efter några timmar tystnade allt inne i huset och människorna åkte till sina hem. Även Janet och jag åkte. Nu var vi på väg till det hem som vi hade kvar i Växjö. När 2 månader hade gått och livet lugnat sig hemma satt Janet och jag i köket och småpratade med varandra. Det var vad vi ofta gjorde om kvällarna. Denna gång fick Janet kraftiga förlossningskramper. Kramperna kom allt mer och de fortsatte komma allt tätare i korta intervaller. Då förstod vi att tiden var inne för att åka till förlossningen. Båda hjälptes åt för att packa det som var nödvändigt som Janet skulle ha med. Även jag hjälpte henne och det kändes bra att kunna hjälpa till. Bara minuterna efter var vi iväg. Redan när vi kom in på avdelningen mötte vi trevlig sjukhuspersonal. Efter ett par plågsamma timmar på förlossningen var allt över. Sonen föddes, togs om hand och Janet somnade. Nervöst stod jag och stampade i rummet intill, men kort efter bestämde jag mig för att gå. Jag kände att jag nu ville fira allt med ett glas alkohol. Bilen lät jag stå på parkeringen utanför. På vägen ut grubblade jag en del. Jag grubblade kring de praktiska sakerna som vi tvingades att organisera. Ekonomi förbättrades inte hemma och livet var som förr. På sjukhuset träffade vi en kvinnlig dansk läkare. Redan då Janet kom engagerade hon sig helt för att ta hand om Janet. Båda kände att vi mötte en människa som brydde sig om andra. Även andra inlagda mammor på samma avdelning verkade känna likadant. Vid vårt första möte med Isa fick jag intrycket av att vi träffade en som vi kunde prata med om allt. Ganska snart förstod jag att Isa redan var insatt i många av våra problem. Under tiden Janet var på sjukhuset satte Isa igång en process. Hon ansåg att vi borde få viss ekonomisk hjälp för sådant som i början var nödvändigt för att kunna ta hand om vårt nyfödda barn. Bara 3 dagar efter att sonen föddes kom Janet och sonen hem. Livet hemma fortsatte som förr. Så småningom fick vår son 3 olika namn och ett av dem var ursprungligen från det land där mitt liv började. Ett av de 2 andra namnen valde Janet och namnet Anders skulle han framöver använda genom livet. På sådant sätt förde vi bådas rötter vidare. Det var en stor glädje att se sin sons ansikte lysa framför sig. Anders hade drag från både Janet och mig. Det gick inte ta miste på att det rörde sig om vår lill kille. Min stora glädje var att umgås med honom på dagarna. Livet hemma fortsatte vara ansträngd och vi delade vardagliga hemsysslor lika.
Var och en av oss tog ansvar för sådant som väntade oss och behövde göras. När Anders vuxit något och blev 1 år fick han vara hos en kommunal dagmamma, inte långt ifrån vårt hem. Vid ett av tillfällena inträffade något märkligt. Anders ramlade och slog sig. När jag denna dag kom för att hämta honom såg jag hans lilla underläpp blöda. Även andra lättare skador ådrog han sig. Det jag såg kom som en chock så både jag och Jannet blev ledsna. Denna gång upprördes jag så pass mycket att jag skällde ut dagmamman. Trots incidenten och det olyckliga som inträffat lät vi honom fortsätta att vara hos henne. För det mesta turades vi om och någon av oss gick för att hämta honom. Janets underbetalda jobb på restaurangen tog så småningom slut och hon bestämde sig för att gå en utbildning. Ekonomin hemma var minst lika dålig och inget gick att vända på. Med en utbildning hoppades hon att kunna få sig ett bättre betalt arbete och slippa slavgöra på en restaurang som förr. Kort efter att hon tänkt igenom allt bestämde hon sig för att skaffa sig ett vårdyrke. Även jag tyckte att hon valt rätt. Jag tyckte att hon borde fått sig en utbildning för att slippa slita ut sig helt på en restaurang. Själv gick jag arbetslös på dagarna. Mina chanser att hitta ett jobb utan utbildning var lika med 0. De studierna som jag tidigare påbörjat sumpade jag bort. Först nu insåg jag hur viktig utbildning var för att någon människa skulle få sig ett jobb. Dag in och dag ut gick jag runt leta jobb och jag minskade rejält på träningen. Jannet började att läsa på en vårdskola. Anders fortsatte på dagen att vara hos samma dagmamma. Ganska snart visade det sig att hon haft lätt för att lära sig. Bara ett par år efter blev hon klar och fick undersköterska-examen. Det dröjde inte länge förrän hon fick ett jobb. På dagarna jobbade hon på centralsjukhuset och jag fortsatte att leta efter något som jag kunde sysselsätta mig med. Jag kände även att jag inte kunde bidra ekonomiskt hemma. Trots att Jannet fick mer i lön lyftes ingen av vår ekonomi upp. De pengarna hon tjänade räckte aldrig till. Vad än jag grubblade över och allt jag funderade kring kom jag ändå aldrig på något. Till sist tömdes jag helt på alla mina idéer. Så småningom bytte Jannet skift så att hon jobbade på nätterna. Vissa nätter lät vi Anders stanna hos dagmamman. Ibland anlitade vi en nattmamma komma och jag gick leta runt efter jobb. Även ensamheten blev större och nätterna långa. På morgnarna när Jannet kom hem var hon oftast trött då jobbet på sjukhus slet ut henne rejält. Redan när hon kom hem gick hon och lade sig. Då gick jag och hämtade Anders, men de kvällar då vi anlitat nattmamma stannade jag efter att hon gick för att denna dag ta hand om honom. Jannet kom för det mesta hem 7:00 på morgonen. Då gick jag leta jobb. Min letande nådde aldrig några framgångar. Oftast besökte jag en del krogar och människor jag kände som drev olika restauranger.